sponsrar jag till septembers andra släpp, den 20 september. Nu börjar verkligen hösten komma och med det så kommer en massa goda viner. Dessutom. Då börjar mitt vitt vin och det är en Chablis Grand Cru Les Clos Domaine Pinson från 2017. Det här är läckert och flörtigt i doften av vita bär och mycket mineralitet. Och mycket ren och rak, komplex och harmonisk med hög syra som är välintegrerad. Den är sådär bergig mineralig. Lite mineralrök, fruktigt och väldigt långt och fint avslutar man också anar lite bett i slutet. Helt underbart, jättegott att dricka redan nu. Sen går jag över till, ja, samma land i alla fall. Och då har vi Côte d'Azur, Vin de Vois Maison Reichert. Det är fruktig doft, den har ingen sån här typisk Jura Sherry ton, alltså florton. Det är en jättegod smak som är inramad av hög syra med ren frukt, gul frukt. Den är lång, vita bär, den är komplex och mycket mycket bra pris för detta härliga vin. Okej, då går vi till Sydafrika och till Moulineux Old Vines White 2018. Det är rökig mineralitet, inte sån där rökdoft som man kan känna från sydafrikanska viner, utan det här är en mineralrökig doft. Och den är djup och den är stenfruktig, typ persika, hög syra, smakrik, men samtidigt väldigt stramt och strukturerat. Det är rakt och distinkt. Gott. Och sen går vi över till Australien. Och vad har vi där då? Jo, vi har ju Penfolds. Hela släppet kommer här med en hel radda av Penfolds toppklassviner. Och det är många här som är bra. Jag väljer ut Penfolds. Av de vita väljer jag ut Penfolds Bin 311 från 2018. Det är gulfruktigt, stenfruktigt, äppligt. Frukt och fat i smak, lite knallpulverigt, hög syra och nästan, alltså, nästan sådär omogen syra, så att verkligen det här kan man absolut lagra, men det är jättegott redan nu. Det är rakt men det är samtidigt smakrikt och intensivt. Det var det, sen har vi ett sött fantastiskt vin. Från Österrike, från Burgenland, och det är Krache, den fantastiska producenten. Det här är Krache Noble Reserve TBA, Trockenbärenauslesen, det vill säga botrytiserade druvor. Och det här är gyllengult. Det är en underbar, djup, ren doft med mycket stor komplexitet. Det är aprikos, det är persika, det är vanilj. Och helt fullkomlig harmoni. I smaken är den väldigt behaglig, den är fyllig och den är mycket balanserad. Det är hög stram syra och lång, lång, lång eftersmak. Det är så balanserat och så läckert detta vin. Det är fullkomligt strålande. Helt fantastiskt. Ja, det var det. Då går jag över på de röda vinerna och då börjar i France och det är Côte du Bon och det är 2016. Det är lätt och bergtransparent i doften och smaken är precis lika lätt och transparent med hög syra och detta tycker jag verkligen bör lagras för att blomma ut lite i sin fina bärig, rödbärighet. Det är mycket elegant redan nu, men som sagt, lagra gärna för fullkomlighet. Över till Italien, till Lange uppe i Piemonte och Gedevaira. Här deras Lange Nebbiolo Claret
som är ungt, rent, transparent med mycket röda bär och skogighet, skogsvegetation. Det är körsbärskärnor, medicinala toner, lite nötskinn och mandelskal. Mycket, mycket god smak och bara gott, lätt att dricka direkt. Servera gärna lite svalare än en normal rödvinstemperatur. Så ja, svalt ska det vara. Detta lätta vin. Ja, just det. Och det där ska vi inte prata om nu, utan det blir nästa släpp. Då har vi, jag får bläddra här i papprena. Och innan jag går vidare så tror jag att jag måste ta en slurk. Fredagsdrinken. Lite, vad heter det nu då? Hendrix gin och Fever Tree tonic. Gott och läskande. Okej, jag fortsätter här och nu är jag över till USA. Sonoma Coast, California. Och Dusty Lane Syrah, som har en mycket sån europeisk uttryck med peppar, svalfruktig mörkbärig och mycket charcuterier. I smaken är precis samma smak. Det vill säga peppar, svala frukter och charcuterier. Eken finns, det är elegant och samtidigt har en struktur. Gärna lagra eller låta utveckla sig lite i en decanter, en liten karaff och ät något gott till detta vin. Sen kommer ju drösen av Penfolds röda här också och det är Saint-Henri som är ju fantastisk alltid. Det är Bin 407, det är RVT som är helt fantastisk. Men jag plockar ur här och stryker under Penfolds Grange 2015. Ja, i mitt tycke, de Grange jag har provat, så är det här fullkomligt strålande. Det är komplex och tät doft. Den är knuten såklart, men man anar ett djup av frukt i harmoni bakom den här knutna fasaden. Det är komplext och i smaken elegant trots den höga alkoholen. Man anar balansen, det är läcker svalfruktigt och det är mycket struktur. Texturen däremot är väldigt så sammetslen. Det här behöver absolut lagras, såklart. Det är en baby. Men man anar allt det där därför att den har den här strukturen, den har elegansen, den har komplexiteten och djupet. Fullkomligt strålande. Det är bara 96 flaskor som släpps så att man får vara på hugget om man har några tusen lappar över. Yes, som sagt, det var detta. Och jag avslutar med en skål från oss två här i Sibirien. Så trevlig helg kan jag säga till att börja med. Och lycka till med alla inköp och beställningar och allting sånt där. Det är väldigt lätt nu för tiden att klicka på datorn och föreställa klockan 10 när släppet är. Man kan köa lite uppsikt. Skål!